Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar och en video som vi gjorde förra året också där vi gick igenom spel som såg lovande ut, som på något sätt fångade min uppmärksamhet och spel som jag längtat efter att se fram emot från E3. Och för er som inte vet vad E3 är, så är det liksom det största spelkonventet som finns i hela världen, som går av stapeln varje sommar, varje juni borta i Los Angeles. Och det är liksom massa nya titlar visas upp och utannonserade titlar visas upp, gameplay på allt vad det är. Så jag tänkte gå igenom lite spel från den mässan som jag är hypad på, som jag kanske ska spela på kanalen här eller kanske streama borta på min Twitch, twitch.tv/starkradion och så vidare. Så vi börjar direkt med att dra igång spel som jag är hypad på från E3. Pokémon Let's Go. Och det finns två stycken titlar, som heter Pokémon Let's Go Eevee och Pikachu. Och som de flesta vet så gillar jag Pokémon väldigt mycket. Och jag sitter och tappert väntar på den här åttonde generationen. Och det där stora nya Nintendo Switch-spelet med det RPG-spelet. Och det ska ju komma hösten 2019. Och det är det spelet jag verkligen längtar efter. Men tills dess så blir det Pokémon Let's Go. Det kommer redan i november och det kommer till Nintendo Switch det också. Och rent grafiskt och gameplaymässigt så ser det ut som ett polerat Nintendo 3DS-spel, vilket jag inte är superhype på. Men jag är övertygad om att jag kommer att skaffa det ändå. Och jag är övertygad om att jag ganska snabbt kommer ha chippat in 100 timmar på det spelet också. Och ja, kanske att man streamar lite Pokémon i höst. Jag vet inte. Ni får gärna säga vad ni tycker om det. Men jag kommer definitivt streama Pokémon 2019-spelet, alltså som kommer 2019. Det kommer jag garanterat att streama. Men ja, Pokémon Let's Go, det är ändå någonting. Det är inte det Pokémon-spel jag hypad mest på. Men jag är ganska säker på att jag kommer skaffa det oavsett. Overkill's The Walking Dead. Och jag börjar den här utläggningen ungefär på samma vis som jag gjorde med Pokémon. Och det är liksom, ni som har hängt med länge, ni vet att jag älskar The Walking Dead. Även om jag har inte sett typ de senaste två säsongerna av tv-serien och jag har inte läst comicboken på väldigt länge nu, så är det ändå en franchise och en serie som ligger mig varmt om hjärtat, som jag har varit med och följt väldigt länge. Och därför så tycker jag det är superkul att vi äntligen får se mer av svenskutvecklade Overkill's The Walking Dead. Av trailers, men jag, alltså så här, jag ska säga, jag är lite skeptisk och lite orolig, även om jag är väldigt hypad, och jag ska förklara varför. För av trailers och teasers vi har fått se tidigare, så har man ju fått intryck av att det är mycket känslor och samspel mellan människor och ja, men sånt där vi är vana vid. Och när det kommer till The Walking Dead, för The Walking Dead är ju inte bara zombieslakt nonstop, utan det handlar ju så mycket om dynamiken i gruppen och andra grupper, och de onda i sammanhanget är ju ofta människorna själva. Och den känslan har man även fått av deras trailers. Men när vi fick se gameplay och sånt där så känns det lite mer som ett generic zombie-döda spel. Jag vet inte, jag hade velat se någonting annat. För det finns så mycket zombie-shooters där. Jag hade bara velat se någonting som fick en att känna att wow, det här är något helt nytt när det kommer till genren zombie-shooters. Men även om gameplayet såg lite generic ut, så är jag fortfarande väldigt, väldigt nyfiken. Som sagt, jag älskar The Walking Dead. The Last of Us Part 2. Ett av de absolut bästa spel som jag någonsin har spelat var The Last of Us till PlayStation 3. Och då menar jag verkligen inte det var ett bra spel, utan jag menar verkligen kanske det bästa spel jag någonsin spelat. Det kan mycket väl vara, alltså garanterat topp tre bästa spel, kan mycket väl vara det bästa. Och på E3 nu så fick vi se en trailer till den efterlängtade uppföljaren. Och den var stämningsfull och otäck och våldsam, precis som det ska vara när det rör sig om The Last of Us. Och alltså den här trailern, alltså jag tyckte den nästan var, nu måste jag gå och köpa en PS4 typ av bra. Den var verkligen så här, jag måste köra det här spelet, var känslan. Och ja, förmodligen det från E3 som jag var mest imponerad av. Det är ju bara synd att jag inte har en PlayStation 4 och jag vet inte om jag kommer skaffa en heller. Men herregud, The Last of Us Part 2, det såg ut som jag ville att det skulle se ut. Jag är hypad. Gears 5. Jag älskar ju Gears of War-franchisen till Xbox. Det är också så här, ni som har följt kanalen och hört mig babbla och allt sånt där, ni vet att jag älskar Gears of War. Ni som har sett min nördhylla i bakgrunden har sett att det sitter en Marcus Fenix collectible där från Gears of War 3.
Jag älskar Gears of War och det är en av mina absoluta favoritspelserier of all time. Och på E3 så utannonserades hela 3 stycken Gears of War-spel. Ett mobilspel tillsammans med Funko Pop. En rolig kombination för mig som samlar på Funko Pops och gillar Gears of War. Men jag vet inte om jag kommer att spela det. Det var ett mobilspel. Någon sån här taktisk turn-based typ av spel till PC som heter Gears Tactics. Häftigt, men jag vet inte om jag kommer spela det heller. Men det som får mig att tagga till ordentligt är förstås beskedet att vi 2019 kommer få Gears of War 5. Tyvärr så fick vi inte se något om multiplayern. Det brukar ju vara så att de visar upp storyn och campaignen och allt vad det är. Men jag är ju all about multiplayer. Jag vill köra PvP, jag vill skjuta folk, jag vill köra Gears of War competitive. Men det är ju det jag sitter och väntar på, att man ska få se multiplayern. Och jag har inte läst allting om Gears of War 5, jag ska göra det. Men jag hoppas att man kommer kunna köra det på PC. Det vore ju kul. Jag vill gärna få chansen att streama lite Gears of War 5, för det här kommer då förmodligen då hösten 2019. Och jag älskar Gears of War och det vore kul att få visa upp det här väldigt häftiga, väldigt tävlingsinriktade och väldigt våldsamma spelet för er också. För jag vet att många av er inte har en relation till Gears of War än. Jag skulle gärna vilja vara ambassadören som kanske visar upp det för er. Fortnite Nintendo Switch. Jag är ingen superfan av Fortnite på det sättet, men det går ju inte att ta miste på vilket gigantiskt spel Fortnite har gått och blivit. Det är ju i princip världens största spel och på E3 så utannonserades det att Fortnite, som är etablerat på i princip alla plattformar som finns, var du än sitter vid, var du än använder för device så kan du spela Fortnite mer eller mindre. Och nu tar ju då Fortnite steget över till Nintendo Switch också. Och tydligen så, redan på de 24 första timmarna, på det första dygnet alltså, så hade spelet över 2 miljoner nedladdningar, vilket är galenskap. Så jag är inte så här superduper taggad förstås på det här. Jag menar, jag har Fortnite på PC och jag tycker det är helt okej. Okay. Det är inte mitt favoritspel, men det är helt okej. Okay. Så jag är inte supertaggad på det här, men jag kommer självklart ändå ladda ner det och testa det, för jag tycker det är en häftig grej. Och jag tror Paladins också kom till Nintendo Switch. Så att det känns som Nintendo Switch får över lite titlar och det händer någonting där. Och jag kommer tveklöst skaffa det som ett litet tidsfördriv, kanske om jag inte kan sova eller något sånt där, bara tar upp ytterligare ett spel och spelar lite Fortnite på Switch. Det är mycket möjligt. Lego DC Villains, jag kommer inte exakt ihåg titeln på den här, så ni får ju gärna rätta mig i kommentarerna. Och jag vet att vi alla hade hoppats på att Rocksteady, som gjort de här fantastiska Batman Arkham-spelen, skulle vara på plats och visa upp sitt nya DC Comics-spel som vi vet inte, är ett Justice League-spel, är ett Superman-spel? Jag hoppas på Superman-spel, men icke. Vi fick inte reda på någonting från Rocksteady, men vi alla DC Comics-fanboys kan åtminstone gotta oss åt att vi kommer få ett Lego DC-spel i höst. Och det är ju med skurkarna i fokus. Jag är peppad på det här spelet, det är jag verkligen. Jag har börjat gilla de här Lego-spelen väldigt mycket när jag spelar med min son. Jag gillar Marvel och jag älskar DC Comics. Och jag är peppad och min son är superpeppad. Så att det här ska bli superkul att kunna spela tillsammans i höst. Rocksteady, jag vet att nu snackar vi om det här Lego-spelet och det ser coolt ut och allt sånt där. Men Rocksteady, ge oss ett announcement. Snälla, säg att ni jobbar på ett Superman-spel. Snälla, säg det. Så, berätta jättegärna vilka av de här spelen som ni skulle vilja se på min kanal, men också vilka spel är ni mest hypade från E3? Jag menar, det utannonserades ju en hel hög med titlar. Ni kanske gillade helt andra grejer än vad jag gillade. Så berätta jättegärna i kommentarerna. Och vill ni fortsätta snacka gaming, då rekommenderar jag min Discord som har textkanaler för Overwatch, för Fortnite och för allmänt spelsnack bara. Så hoppa in och snacka gaming med oss så ska vi få igång en härlig E3-diskussion där. Så syns vi snart igen i en annan video. Toodles!